En intensiv helg i Stockholm är över. Johan Ottosson, han skördade framgångar, fick två av priserna. Johan, hur firar ni de priserna? Ja, det blir inte så jättemycket firande som vi ska tävla dagen efter. Men det är klart att något glas champagne fick vi i oss i baren. Det var årets tränare och årets fyron som Johan tog hem. Det är riktigt kallt i Halmstad, frågan kan jag säga. Det är tjock tröja på. Ska vi vara oroliga för banan på lördag? Jag hoppas inte det. Jag hoppas det kommer, så länge inte det blir någon jättemycket nederbörd sista dygnet, då är jag inte orolig, det är jag inte. Men det är klart att ett snöfall natten mellan fredag och lördag eller på lördag, det är klart att då kanske inte det blir någon barfotabana. Och vi pratar om att det är V75 på vår hemmabana, Halmstad. Men vi återkommer till det längre fram i veckan. För nu är det fokus på V86. Johan, nummer 4, Guteband i den första avdelningen. 1 och 2 för dig, var både galoppen på senast? Jag tror att det var ett olycksfall i arbetet. Det blev kort efter starten när jag sökte position. Och jag är inte orolig för det den här gången. Ganska täta starter, något som oroar dig? Jag hoppas inte det. Det var ju tätt förra veckan också. Nu blir det tredje starten, tredje veckan i rad här. Men det känns på förra inte som att det ska vara några bekymmer. Ja, vad finns det att berätta om utrustningsväg den här veckan? Jag tänkte gå från halvstängt till helstängt huvudlag och även att han ska gå från vanlig sulke till jänkarvagn. Vilken effekt för det? Jag tror han haft faktiskt både helstängt och jänkarvagn tidigare i regimen, men det är klart att de här två starten har gjort för mig har han gått med halvstängt och vanlig sulke, så det är klart jag hoppas på en liten kick såklart. Getingbetyget? Jag är han en 4. I den tredje avdelningen, nummer 2, Bon Duran Danvern, har inte startat på länge. Har det varit något fel på honom? Nej, inte mer att han blivit kastrerad och blivit vallack och fått lite vinterträning. Så att det börjar vi dags att starta igång igen. Så, märker någon skillnad på det nu gentemot när han var hingst? Nej, han blev lite lugnare. Jag hoppas att det ska... Nu har han inte startat på länge, så nu har han säkert lite på tårna första starten här. Men längre fram så hoppas att han ska kunna bli lugnare för varje start han gör. 2640 meter på 2, hur passar det Bon Duran Danvern? Förutsättningen tycker jag är bra. Både startspåret och distansen tror jag inte han ska ha några problem med. Så att det ser inte som några bekymmer. Getingbetyget här? Jag ger han en 3. Han är bra för klassen och sagt att han är lite frågetecken på formen. Och är lite osäker nu också. Det ser ut att bli minusgrader och bli lite hård bana. Och jag behöver lite mer fäste bak. Hovarna på honom då, och jag är lite osäker på hur det fungerar för hästen, för att han startade i Bjerke. Det var faktiskt för starten och då var inte banan heller helt optimal, och då funkar inte riktigt travet tyckte jag, så att lite frågetecken om det blir hård bana. Övrigt utrustningsväg, vad finns att berätta där? Inga ändringar, han går med som sagt 4 skor och öppet huvudlag och vanlig sulky. Sen går vi till den sjunde avdelningen, där kör nummer 11, Guideline. Johan, vad kan du berätta om honom? Han har också blivit vallack, har gjort en start efter lite tränings... Efter lite tävlingsuppehåll, fått en träningsperiod. Gick okej i sjömunna tycker jag, Kalmar, inte mer. Han får rycka upp sig något hack om man ska kunna segerstrida och få en bricka 11 på Åby när det är 1600. Då känns det bara som jag kan göra 2 getingar. Så du börjar med Guteband, 4 getingar, sen blir det Bon Duran Danvern, var det 3 getingar, ja. Sen var det Guideline, jag tror inte det var någon efteråt, därför blev det en geting. Ja, precis. Det var allting för V86 nu på onsdagen, nästa onsdag så går vi igenom V75, Halmstad. Då har Johan och Peter 13 hästar till start, mängder med het information utlovas.